Alltså var den där spökresten är så himla läbbig. Men vet du, jag har tänkt på en sak. Vad? Titta, det är så här ju att varje gång spökresten har kommit så är inte riddaren med. Men efter, precis efter, så dyker hon upp igen. Det är som hon inte vill ha oss här. Hon är taskig också. Snart kommer vi inte ens få vara med på ridlägret. Nej, det vill jag nog inte. Inte med de här läskiga sakerna. Men jag avstår, men jag vill ju ändå vara med. Och jag vill gärna veta vad den där spökesten vill. Ja. Åh, hon är så taskig. Kom, spring efter! Att han blir bättre. Men hoppa i det här hindret. Det är inte det här. Du ska ju
inte helt, men vi förstår alltså om du inte vill träffa han. Men det skulle väl vara skönt om han fick tillbaka sitt liv. Vad är det där bonbons? Han kommer komma tillbaka om du bara ger henne en chans. Han värnar dig. Sist vi såg honom var han uppe på loftet. Men jag tror att vi ska möta han i boxen. Var är han? Hallå, var är han? Gud, jag har saknat dig. Ja, verkligen. Nu hoppas jag att vi kan få ett nytt liv tillsammans, eller hur? Åh, kom bonbon så går vi. Vad du är gullig. Tänk vad glad jag är för att jag får se dig igen. Tack för att ni har hjälpt mig. Ni måste vara blyga. Nej! Kom, jag vill en fika. Okej. Okay. Jag håller med till bara borta. Och jag med. Som en stor barnbarn. Vi också. Åh, barnbarn, du är så fin. Jag älskar dig verkligen. Och nu ska vi kunna leva ett vanligt liv. Skynda dig! Det där! Slut det! Ställer vi upp igen sen! Det där var läskigt. Kom, vi går ner och gömde denna. Ja. Men ni skulle ju göra som armen. Det var ju det jag gjorde precis. Ja, men jag sa jag. Börja filma. Nej! Detta måste inte vara Facebook. I alla fall, stå här och filma hela boxen så. Börja. Åh.